Och nu alla fiskeintresserade, jag tycker ni ska ge... Jag pratar lite monotont. Nu är det så att ni kan vinna biljetter till den här tävlingen och ni behöver bara svara på den här frågan. Hur många dagar? Tror jag svårt, bara för det är två dagar. Jag får inte avslöja. Gud, vad är det här? Kommer ni öppet längre och på kvällar och helger och så också, eller? Ja, vi har haft öppet ganska länge tidigare här i Karlstad. Ja, vi har haft öppet till 18 varje kväll, men vi ser ju på att utöka det ytterligare nu då, framöver. Jag vet inte om vi får någon slang i huvudet eller något. Nej, jag blir också lite nervös. Jag stannar där kanske. Eller nej, nu kommer han där. What on tape? Jag blev så här, jag bara stod och stirrade så här, jag såg att han kom. Har du med det? Ja. Så där, vi gör ett nytt försök. Ja, det rullar. De försöker ha ihjäl oss igen. Ja, det rullar, eller? Jajamän. Ja.